Mobilt bredband kan vara en USB-dongel kopplad till datorn eller en router med inbyggd plats för SIM-kort. Men numera surfar de flesta direkt i mobiltelefonen. Eller så skapar de ett mobilt nätverk genom att dela sin mobila uppkoppling från sin telefon eller läsplatta till andra eller sina egna prylar. För att få bra fart ska du förstås använda dig av 4G-nätet. Men det är fler saker som påverkar din hastighet. Som närheten till masten och vad din operatör kan erbjuda för tjänster på den plats du ska surfa på. Börja med att studera operatörerna eller bredbandskollens täckningskartor. Eller ring din operatör för att ta reda på vad närmsta mast är. Du kan också prova flera olika operatörer för att hitta den som har bäst täckning. Det är ju lätt att byta eftersom alla operatörer har kontantkort utan bindningstid som du kan testa med. För att få bästa hastighet bör du vara medveten om vilka yttre faktorer som påverkar. Tjocka väggar, betong och ju fler saker du har mellan dig och masten kan ge dig sämre hastighet. Väder och vind och till och med löv på träden kan påverka. Inomhus är nära ett fönster oftast bäst. Och tänk på att små förflyttningar kan göra underverk. Vet du att du vill använda mobilt bredband på en och samma plats, till exempel sommarstugan, är en router för mobilt bredband att föredra. Och den kan du dessutom koppla till en utomhusantenn om du vill förbättra täckningen ytterligare. Är det många som surfar samtidigt kan detta också tillfälligt tröga ner uppkopplingen. Och ditt abonnemang du tecknat kan också ha en begränsning på hur mycket data du får använda varje månad. Och har du gått över den gränsen kan ditt bredband sluta fungera helt. Så använd bredbandskollen och mät på flera olika platser för att undersöka var ditt internet är snabbast.